Nej, lyft på hatten. Lyft på min hatt, står det. Ja, men det går ju. Ta i lite. Det vill jag, vet inte. Lyft på hatt, står det där? Ja. Men då är det, ja. Jag vet inte. Det ska gå lyft. Så, jag kan. Och jag visste inte heller.